Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Vi håller på med uppgift 2 och i den här videon fortsätter vi med templet. Vi ska göra några justeringar i meshen och förbereda modellen så att den kan importeras i andra scener. Innan jag nöjer mig vill jag justera meshen i pelarna. Cylindern går ju in i både basen och kapitälet för pelaren men jag vill att den bara ska sträcka sig mellan bas och kapitäl. Jag kan markera vartigspunkterna i cylinderns botten och flytta upp dem med GZ. Men eftersom cylindern smalnar av så kommer diametern vid basen inte längre att vara densamma om jag gör på det viset. Istället vill jag flytta vertexpunkterna längs de kanter som går ut med cylindern. Jag börjar med att markera en pelare och så tittar jag på den i Edit Mode och Local View. Jag växlar till Wireframe-läge. Sen ska jag markera den undre ringen av vertexpunkter. Det kan vara krångligt att markera den här ringen men här är några idéer. Vi tänker oss att jag använder Vertex Select här. Jag kan då välja att dölja den geometri som är i vägen. För att göra det så markerar jag en vertexpunkt i basen som är i vägen och sen trycker jag Ctrl-L för att markera alla andra vertexpunkter som hänger ihop med den här. Och Sen trycker jag H för att dölja den här basen och det gör så att jag lätt kan komma åt den här bottenringen. Nu då. Då trycker jag Alt-H för att visa den här basen igen. Ja, Det var ett sätt att göra det hela på. Ett annat sätt att göra det är att markera hela cylindern. Och då använder vi samma metod igen, den här Ctrl-L metoden. Så jag markerar en vertexpunkt där och sen trycker jag Ctrl-L för att markera hela cylindern. Och Sen så trycker jag B och så håller jag in mittenmusknappen och avmarkerar den övre delen av den här cylindern. Då. Och det var alltså ett till sätt att göra detta på. Sen kan vi också då använda Alt och vänster musknapp över en kant i ringen för att markera en hel loop. Och då zoomar jag in lite närmare här. Och när jag ser nu att jag, är jag ska klicka någonstans på den här ringen så håller jag in Alt och så klickar jag med vänster musknapp mitt emellan två vertexpunkter här nere i ringen. Och då blir den här loopen då markerad. Nu är den här loopen markerad och då kan jag använda tangentbordskommandot GG för att låta de markerade vertexpunkterna glida längs med cylinderns kanter utan att cylinderns form ändras. Och genom att ha snappfunktionen aktiv och ställd på vertex så kan jag enkelt glida vertexpunkterna upp till toppen av basen. Det blir så här. GG och sen rör jag på den här och sen håller jag musen mot en av vertexpunkterna i toppen av basen. Den där. Och så bekräftar jag med Enter. Sen gör jag likadant i pelarens överkant. Eftersom alla pelare delar data så behöver jag bara göra det här en gång. Alla pelarna har nu blivit justerade. Och jag sparar en ny version av filen. Tempelmodellen är i princip klar. Det vi ska tänka på nu det är hur den här modellen ska användas och anpassa den efter det. I den här delen kommer vi att förbereda tempelmodellen för import och titta lite närmare på de här sakerna. Lägga ihop objekt, Mått och placering av objekt, Namn på mappar, filer, objekt och data. För att använda det här templet i en scen är det bra om det är enkelt att importera och placera ut det. Här är några saker att tänka på. Modellen ska vara lätt att hitta. När du ska importera en modell kommer du att titta i ett filväljarfönster. Då blir det viktigt att filen ligger på en plats som gör den lätt att hitta, att filen har ett namn som gör det lätt att förstå vad som finns i den, att filen har en struktur som gör det lätt att hitta modellen, att modellen har ett namn som gör det lätt att förstå vad den föreställer och att modellens delar har namn som gör det lätt att förstå deras funktion. Om du arbetar i ett arbetslag en 3D-studio, ett animationsteam, ett spelföretag etc. finns det antagligen redan en etablerad struktur för hantering av modeller, material, riggar med mera. Nu får du skapa en egen. När du namnger filer och modeller, försök tänka på att namnen och strukturerna ska vara begripliga för någon som aldrig har sett ditt arbete. Ett namn som modellen final.blend kanske känns bra i stunden när du jobbar med ett projekt där du bara har en modell. Men om filen sedan har kopierats till en ny plats och det har gått några månader så kommer det vara oklart vad som finns i den där filen. Ett filnamn som Temple, Open3D 2blend är förhoppningsvis tydligare. Jag försöker undvika mellanslag och ÅÄÖ i mina filnamn. Ofta klarar operativsystem, program och skript av sådana filnamn utan problem, men ibland krånglar det och därför låter jag bara bli och chansa. Jag håller mig till bokstäverna a till z och punkt och understreck. Modellen ska vara lätt att hantera. Att modellen har en konsekvent storlek och placering är viktigt. Modeller brukar konstrueras så att deras dimensioner motsvarar de dimensioner som gäller i verkligheten när objektets skalningsvärden är oförändrade, alltså skala 1.0 i x, y och z. En husmodell som är tänkt att föreställa ett verkligt hus får dimensioner på flera meter i höjd, bredd och djup. Medan en modell som är tänkt att föreställa ett dockhus får betydligt mindre dimensioner. Modeller brukar också konstrueras så att de står på markplanet när transformationerna är oförändrade. Alltså att både location och rotation har värden på 0.0 i X, Y och Z. Om modellen består av flera objekt, som vårt tempel, då behöver vi fundera på hur objekten ska vara strukturerade. Om vi inte tror att delarna kommer att behöva flyttas separat då kan de slås ihop i ett samlat objekt. Om delarna behöver vara separerade kan vi ändå gruppera dem i en kollektion. I vårt fall tror jag att det är bäst att slå samman alla objekt till ett enda objekt. Så jag markerar alla objekt och trycker Ctrl-J för att slå samman alla delar. All data hamnar i det aktiva objektet. I mitt fall heter det cylinder. Jag klickar i namnrutan i objektfliken i Properties-fönstret och så byter jag till ett tydligare namn. Tempel. Dessutom trycker jag Ctrl-A och väljer All Transforms. Det gör så att objektet har oförändrade transformationsvärden det ska vara 0.0 i Location och Rotation och det ska vara 1.0 i Scale. Jag vill att min modell ska ha en storlek som kommer att fungera tillsammans med andra modeller. Eftersom det här ska föreställa ett tempel i naturlig storlek så kontrollerar jag att dess dimensioner är rimliga. I Object Mode tittar jag i egenskapslisten till höger, den som jag kan visa och dölja med M. Mitt tempel är 13,2 meter djupt och brett och 11,8 meter högt. Det känns rimligt. De här dimensionerna spelar egentligen inte så stor roll så länge det bara är du själv som använder modellerna och det går ju alltid att skala om dem. När du ljussätter och renderar objekten så kommer du få ett mer konsekvent resultat om dina modeller har den storlek som de skulle ha om de fanns i verkligheten. Och när du importerar modeller är det smidigt om alla modeller använder samma måttenheter och de verkliga måtten är de mest naturliga. En annan konvention är att placera objekt så att de står på nollpunkten och så att modellen vilar på markplanet. Jag tror att det blir smidigast att sätta objektets originpunkt till längst ner i mitten av modellen. Originpunkten är den punkt som används för att placera ut ett objekt. Om du markerar ett objekt och trycker Alt-G så kommer originpunkten att hamna på nollpunkten i scenen. Jag vill att templets originpunkt ska vara i mitten av den under ytan av templet. Så jag går till Edit Mode och väljer Face Select Mode och markerar den understa ytan i templet. Sen trycker jag Shift-S och väljer Cursor to Selected för att placera 3 d cursorn i mitten av den här ytan. Sen går jag till Object Mode och så väljer jag Object, Set Origin och Origin to 3 d Cursor. Nu har värdena för location för det här objektet ändrats. För att placera ut templet så att det står på nollpunkten räcker det nu att trycka Alt-G. Så här blir det när det är klart. Nu är det också bra att återigen kontrollera så att objektet inte har konstiga transformationsdata. Det ska vara 0.0 i Location och Rotation, det ska vara 1.0 i Scale. Och jag sparar en ny version av filen. Och jag passar också på att byta namn på själva datat. Och en gång till sparar jag en ny version av filen. Den här versionen betraktar vi nu som den färdiga versionen av templet. Om du vill kan du skapa en egen katalogstruktur på din dator där du sparar den färdiga filen med ett namn som gör det lätt att förstå vad som finns i den. I den här delen har vi redigerat primitiverna i Edit Mode. Prova gärna att göra liknande redigeringar med dina egna modeller för att testa vad du kommer ihåg och kan göra självständigt. Här är ett par förslag. I nästa video ska vi skapa ett landskap med proportionell redigering. Vi ses i nästa video. Tack och hej!